Tjena, det här är video och idag som ni ser så ska det bli en hedlig pack opening. Som ni ser här, 100 kopaxen finns i paketet efter fasen. Men också som ni ser så har jag en vän bredvid mig här, vi har ett litet minilån här. Tjena, som Mass Oskvar här, tillbaka på YouTube igen. Jag vet inte om ni har sett mig förut, ni har ens gjort videos men. Ja, han har en liten kanal som ni får gärna gå in och titta på. Oskvar heter den, det finns en länk i beskrivningen också. Men om ni vill köpa lite FIFA-jorden, allt med team kommer så gärna in på kaptengull.se också. Det har jag gjort, det var kanon. Fint. Men som ni ser, 100 kopax. Finns ute i 24 timmar så ni får fan skynda er nu. Så nu öppnar vi den då. Hoppas vi fick ni alla bra. Let's go. På Xbox One. Det är på Xbox One. Det kan bara bli bra. Nu ska vi vänta och se. Snälla nu hoppas vi. Nej, vi har inte tid. Men för helvete. Jag skojar eller? Aj fy. Är det där ett jävla hål mot verksamheten? Det var nog fan det sämsta hundrakoppa. Helvete. Det var inte season förra veckan. Men du vet. Det var nog mer som var. Den var ju yberlös den där. Så där kan det gå. Loris bästa eller Balotelli vet du fan. Men... Okej, vi kan väl öppna några 15 på kompakt när vi lika väl här. Så vi fick ju inte direkt det bästa. Det är ju ändå team och season Bundesliga också. Ni får gärna kommentera om ni också öppnar 100-kopacket, vad ni fick, för ja, jag fick inte mycket direkt, men ska vi få någonting bättre här, vi skippar inte, vi tittar. Nej. För helvete. Gomis, Santana, nej men du. Vi öppnade på min kanal och där fick vi en team of the season direkt i ett 35-kopack som tyvärr har gått slut nu. Ja, men... och en inform i samma pack, så den gå gärna in och kolla på den. Den ligger ute på YouTube, så gå gärna in och kolla. Okej, det blir ett sista 15-kopack. Vi har inte varit mycket tur den här pack-openingen, men vi får väl hoppas att det blir lite bättre nu i alla fall. 15k, vad ska vi få? Tänk om vi skulle få en liten Robben. Hade man ju flippat ur totalt. Callejon, men helvete. Fan vad slut. Oh, men fy fan. Härligt EA. Jävligt bra, men det där är slutet på videon. Hoppas ni gillar den, lämna gärna en like om ni vill ha lite mer pack openings i framtiden. Gå gärna in och kolla på Oskify också. Men det är slutet på mig så. Hej då.